Tjena, vi är i Bräckes park i Åre och jag tycker vi ska köra varsitt hopp. Erik kör första och jag kör andra. Spännande. Första åket, nu kör vi. Är du redo? Ja. Okej. Okay. Erik går in i första sträck. Det är en 2-3-60 och jävlar vad som kan ge. Okej, vi testar skikrof. Sätter.